Rotary Blanc de Blanc extra brut. Ja. Och det här är då årgång 2014. Ja. Vi hugger in. Är ni med där ute? Mm. Här känner det är man fart i den här. Ja, det är det. Alltså det är mycket doft. Oj. Som stiger fort. Alltså det är en härlig fruktig doft, men ändå kanske lite mindre fruktdriven än det förra. Det är mer mineraler känner jag och lite mer. Det är mer komplext, mer sammansatt. Om vi ska dra skillnaden mellan brutten och extra brutten här. Oj, riktigt saliverande syra. Underbart. Svårt att prata nästan efteråt här. Mm. Härligt vin. Ja, eller hur? Det är en riktig käftsmäll. En behaglig käftsmäll. Ja. Mm. Nej, men vad är den stora skillnaden? Det är ju... Här har man... Det här är ett lite, inte sagt mycket, men det är lite dyrare vin. Det är med påkostat lite strängare urval på druvorna. Man har dessutom låtit det ligga på gästen, inte i 3 år, utan 4 år. Mm. Och 4 år, det är långt på ett mousserande vin. Alltså, man ska ju vara medveten om, inte särskilt många standardchampagner som ändå kostar kanske 4 gånger så mycket som det här, ligger 4 år på gästen. Mm. Det är ett ambitiöst projekt. Ja. Och det lägger sig som ett lager av de här mineralerna inne i munhålan. Otroligt. Jag ska nästan en sälta i den. Eller hur? Mineralsälta. Mm. Absolut. Och det är otroligt uppfriskande och aptitretande. Och jag ska erkänna att det här är min... Jag gillar alla Rotary-vinerna, men det här är min darling. Mm. Den har en elegans och en finess. Och det kostar... Jag tror det kostar kanske 20-30 kronor mer än det förra. Mm. Och det här vinet får man då bekväma sig med att beställa på bolaget. Det är inte exakt vanliga sortimentet. Och... Den har också bytt etikett, precis. Ja. Så det kan vara så att om ni har beställt den innan eller beställer att ni får en vit etikett. Men den nya årgången har alltså en svart etikett. Och det, här, det kan vara det här vettigt att ha koll på. Tycker jag ett väldigt, väldigt härligt, återigen, ett bra aperitifvin. Men och nu tycker jag att det här vinet motiverar alltså riktigt goda grejer. Mm. Det här är löjromstostnivå för mig. Mm. Alltså även om löjrommen är svindyr, det här matchar upp mot det. Ja. Och jag skulle också säga, är man lagd åt ostronhållet, så tycker jag att du har en riktigt, riktigt fin... Det finns en liten ton av den här ostronskals-touchen i det här också. Det har ett lite, trots att det växer långt från havet, så har det absolut en havs... och det finns nog inte mycket till gamla musselskal i jorden där, men absolut en mineralitet som är. Nej, det här är ett väldigt, väldigt gott vin som håller stilen. Och när man pratar om mousserande viner så är det lätt man kommer in på champagne och säger att det smakar inte som champagne. Men varför i hela friden ska det smaka som champagne för när det kommer från norra Italien? Exakt. Det är ett väldigt, väldigt gott, välgjort, balanserat och elegant mousserande vin. Bra poäng. Therese har frågat en dubbelfråga här. Dels så vill hon veta om det går att spara det i 10-15 år det här. Om det går att spara längre än det första alltså. Eller om det blir dåligt helt enkelt. Jag skulle inte spara det i 10 år. Nej. Jag skulle möjligtvis lägga det på par tre år. Men återigen, det här är alltså rätt mycket gott, så gott det blir. Det finns ingen anledning att lägga ner det här i någon längre tid, utan... Däremot kan man, om man känner att det här årgången gillar, köp några flaskor för att det håller ju lugnt ett par år. Och kul att se vad som händer också. Ja, det kan det vara. Det är inte någon vansinnig insats att lägga 160 kronor för att få veta hur det går. Men det är inget investeringsobjekt i källan på det sättet. Nej. Det tycker jag inte. Hon frågade också vilka glas det var. Jag tror att vi nämnde att det var Riedels champagneglas. Och de har vi till alla tre mousserande vinerna, så att, nu har ni fått koll på det. Och därför skiljer det här från en klassisk flöjt som är, det finns de här gamla koppglasen, men den flöjten som har varit väldigt dominerande, det är att man nu börjar inse att ett mousserande vin är också ett vin. Och den behöver den här lilla, alltså lite större yta och lite mer som drar ihop det. Så det här är ett fantastiskt glas att prova champagne, eller mousserande överhuvudtaget.